Det är nästan synkat. Nästan. Så vi kan låtsas att det är synkat. Ja. Yeah. Okej, okay, och den här har vi där uppe för det är en timer eller något. I guess. Och här är vi. Det är jag. Jag. Det är jag. Jag. Jag måste fixa ljudvolymerna här. Oj. Så det är jag hörs bra. Det är jag. Yeah, fuck. Det låter fräckt igen. Hej. Okej, okay, nu tror jag att det låter bra. Hej och välkomna till det är jag. Hej och välkommen John. Hej. Till det är jag. Tack Emil. Hur känns det att vara på spelzonen? Det är helt fantastiskt. Platsen där det jag kommer slå till. Det låter magiskt. Vet du vad det jag är för något? Inte en aning. Var det så att du kom hit och så skulle vi spela ett annat spel och så sa jag, ska vi inte spela här istället? Och så spelar vi det här. Det kan vara så. Var det så det gick till? Det var nog antagligen så. Men då kör vi. Så. Jag tryckte på en knapp men jag vet inte om någonting hände. Det står any button. Det... Any button doesn't work. Hopp. Kanske måste trycka på alla samtidigt. Jag tror det gick sönder. Nej. All right, vi restartar. Nej. Väl. Vi... Det startade sig precis när det. Fan också. Ah, vi får hold on. Välkommen till behind the scenes på spelzonen. Och nu tror jag att allt gick sönder igen. Allt gick sönder. Nej. Okej, nu... Alltså, nu blir det fullscreen sen. Jag vet, nu. Nej? Jag gick in i window mode nu. För ja. Att få så bra som möjligt. Så, ja, nu verkar det krascha igen. Eller? Det står bara music by, så jag vet inte om det... Jag vet inte. Nu! Nu står det jag. Och present vilken knapp som helst. Nu funkar det. Helt... Jag tror det här spelet är ganska trasigt just nu. Ja, okej, nu dök de upp. Men kan du trycka på gamepad? Nu dök de upp. Jag använder inte gamepaden för det här spelet. Jag använder det här för det här spelet. Okej, så man får välja en karaktär. Ja. Basically, vi kan välja minst två. För, ja, och jag antar att vi väljer två för vi är två stycken spelare. Exakt. Så vem vill du vara? Vill du vara här snygging i topp? Här Ginger Stefan? Stefan låter ju rätt fräscht. Vill du vara Stefan? Jag vill vara Stefan. Okej, jag vill ju nästan vara sniggingen i blå alltså. Jag måste välja den kvinnliga karaktären. Vi måste ju ha så här gender equality här, någon måste ju vara det. Någon måste ju hålla koll på vad som pågår i samhället. Så vi drar väl igång och hoppas att saker fungerar. Ja. Jag hör mystiska ljud, du hör ingenting. Så, så här lät det ungefär. Oh shit. Shit, alltså det här spelet. Okej, okay. Jagen kommer vara här om 6 veckor. Och ingen väntar sig det. Va? Inte en enda av oss. Vi bara lever våra liv, vecka efter vecka, ovetandes. Nej. Så John, det jag är på väg. Och ja. Nu ska vi, ja vi lever våra liv. Bättre om att det inte är joggning där. Vadå för något? Joggning. Joggning. Annars ska börja jogga om en vecka. Det är så jävla joggigt. Jobbigt, fan. Så som det börjar att vi har 6 veckor där vi gör grejer. Och vi kan gå lite vart vi vill, ungefär. Som du ser, det där är min karaktär och jag ska gå någonstans. Ja. Så jag tänker gå till palatset. Nej. Och antingen kan jag jobba där eller så kan jag gå på en bal. Gå på balen. Jag känner att jag är en vacker prinsessa, jag behöver gå på en bal. Eller alla måste få gå på en bal någon gång. Jag spenderar veckan med att gå på fancy uppehåll, fester och sånt. Jag får två skärm och en finess. En dag så råkar du... stötta på en duke, en greve. Ja. Där satt den, greve. Aktar du vart du går din jävla idiot. Det är ungefär. Nej. Han puttar ut vägen och så fortsätter han gå. Passivt aggressiv eller aktivt aggressiv respons? Jag är ganska passivt aggressiv faktiskt. Jag är liksom bara, jag aktar dig din trattskalle innan jag häller läsk på dig. Ja. Det låter farligt. Jag är väldigt oaggressiv när det kommer till grejer. Så jag tar med det. Det där ser väldigt mysigt ut va? De här kläderna. Passivt aggressiv. Mysiga kläder har gräven. Ja, han ser lite förelämpad ut alltså. Bara lite grann. Oh, oj. Vilken jävla burn. Jag fick en charm. Oj. En charm. Fantastiskt. Charmera. All right, nu är det din tur. Som Stefan. Som Stefan. Som Gingermannen. Vad är det för själv. Svart ton här i mitten? Det är Alchemy Tower. Där kan du brygga saker. Drycker och trollbrygder och annat kul. Men Stefan vill säga gå dit.
Vill Stefan gå dit? Stefan vill nog gå dit. Stefan vill gå dit. Ja, ska du städa eller ska du skapa en trolldrygt? Stefan kan få städa. Ja. Du spenderar veckan med att städa på knäna. Står du och städar upp de farliga kemikalierna, tänkte jag säga. Fuck. Ja. Du betalas en hel wealth, vilket jag vet inte vad det är. En rikedom får du. Varsågod. En hel rikedom. Och du får en fysik och en magi. Ja. En dag så kommer en artifis... Jag vet inte ens. Jag vet inte. Någon som sysslar med alkemi, antar jag. Ja, antar det. En snubbe. Han kommer förbi. Hon har massa magiska grejer och gizmos, så hon följs överallt av en fucking spindel. En mekanisk spindel, antar jag. Coolt. Alkemisterna går ut för att försöka liksom impressa henne och liksom göra lite coola grejer och liksom ge henne lite potions och elixir och andra coola grejer. Så fort hon går så visar hon en speciell trinket för alkemisterna som bara vuff. Oh my god. Hon valde inte dig. Och det var, vänta. Faktum är att hon inte valde dig var... Det drog ner dig på marken, John. Det gjorde att du kände lite, ja, men ja. Jag behöver inte vara så arrogant och sånt. Ja. Du fick en hel charm. Gratulerar. Vi lika charm med båda två. Vill du läsa ut det här? John. De säger att senaste gången den kom, joggen, slukade hus hela. Stal liv. Förstörde familjer. Åh nej. Och familjemedlemmar samman. Drog familjer, ja, och familjemedlemmar isär. De fick inte bo tillsammans. Ut härifrån, du adopterade ändå. Gå härifrån. Men det var väldigt länge sedan. Ja, det är sant, det var ett tag sedan. Väldigt, väldigt länge sedan. Det var ett tag sedan. All right, så jag har varit på palatset. Det var lite kul. Vart? Fan, jag måste ju till baren. Vi ska på baren ikväll, så jag menar, exakt. Förbereda nu. Oj. Krökar vi alltså. Ska jag dricka eller bartända alltså? Du borde ju dricka. Men jag är ju nykterist nu, Jan. Sant, det borde du bartända. Så jag känner att bartända, det är min grej. Du spenderar veckan med att servera drinkar vid baren alltså. Tänk om jag gjorde det i verkligheten, fan vad kul det var. Jag får en rikedom och två charm. Helt två fantastiskt. Man. Två charm! Jag är så jävla charmig. Du, jag, karismatan bara fortsätter. Karismatan, som det kallas. En dag så håller de på med en så här pilkastartävling. Jag kan säga så här, John, jag är inte jättebra på pilar, men jag har fått mina bulster i mina dagar. Alltså, jag vet vad jag håller på med. Oj. Ska jag gå med eller ska jag bara kolla på? Du borde ju gå med, det är ju pilkastning. Jag känner fan pilkastning. Jag har inte druckit något, så jag kommer i alla fall göra bättre än alla andra där. Det är sant. Så jag är med och ska visa hur jävla bra jag är på att kasta pilar. Jag är mästare här alltså. Jag kastar helt okej. Kommer på tredje plats. Oj. Skitbra. Jag vann en hel rikedom. Det blir ju fantastiskt. Jag vet, jag är redan rik. Du är nästan rik. Vart är du på väg då, John? Ja, var vill Stefan gå nu? Vart är Stefan på väg? Det finns ju skogen, arenan, alkemitornet. Det finns ju de fina trädgårdarna, ja. Fina palatset. Du kan ju inte gå till tavernan, alltså baren, för där jag får inte hälsa på dig. Nej, tyvärr. Jag har tagit din hedersplats där. Vad heter det? Sjukhuset eller gettot. Kan gå till branscher, John. Jag kan gå till gettot. Ska du gå till gettot? Vi går till gettot och se vad som finns där. Ja, ska du stjäla grejer eller ska du slåss mot folk som stjäl grejer? Stefan borde ju slåss mot crime. Han städar på dagen. Superhjälten. Stefan, mannen. Nu kör vi. Wow. Åh, jävlar vilken mask. Alltså. Det är som Teenage Mutant Ninja Turtles. Alltså. Ingen tror att det är han. Ingen vet. Spenderar veckan med att vara smartare än kriminella människor. Också med honom. Du är en sån typ alltså. Rätt hårt. Du får en mind, en fysik och en finess. En finess. Du bara ökar i allt. En natt så kommer en kvinna upp till dig. Oj, oj, oj. Ursäkta här, känner du lite ensam ikväll? Frågar hon. Oj. För bara en liten skara mint så kan jag få dig att kännas bra. Oj, hela natten. Vad tycker Stefan? Vad tycker Stefan? Du har ju egentligen inte råd. Det har jag inte. Men du kan ju tacka ja ändå och hoppas på det bästa. Det kan man. Du har en guld alltså. Det låter ju prestande. Du kanske kan pruta till dig lite så här. Bättre priser. Vi kan se vad som händer på att pruta. Ja, vi testar. Du har inte tillräckligt med pengar för att betala henne. Ja, hon skakar på kroppen och... Ja. Ja. Det var på oss i ett hjärtslag. Hjärtattack! Eller så går historierna. Jorden skakade. Vinden blev stilla. Läskigt. Bra, vinden blev stilla. Tystnad. All right, nu ska vi se. Jag har varit på palatset
Och tavernan alltså. Ja. Jag vill nästan jag vill nästan gå till trädgården bara. Cool it. Se, ska jag landskapa eller ska jag meditera? Ja, jag ska ta hand om mitt landskap där nere alltså. Ja, det är det. Oj. Vi vet exakt vad det där ska representera. Spendera veckan med att ta hand om plantorna i. Hon ser ut att rådna lite där. Ja, hon är lite liksom redo för den. Du får en finess, en fysik och en rikedom. Alltså wealth betyder ju rikedom. Ja. Så det är konstigt att kalla så. Varför inte bara en guld? The gold eller coin eller? Ja, vem vet. En dag så kommer en tandlös gammal kvinna fram till dig. Nej. Jag har en liten så här pouch med magiska bönor. Skulle du vilja köpa? Oj. Självfallet. Jag menar, det är magiska bönor. Om jag äter dem så kanske jag trippar som fan. Helt fantastiskt. Vad kan gå fel? Spenderar en wealth på bönor alltså. Och sen planterar jag dem på en plats i trädgården där ingen någonsin går. Stefan, din tur. Stefan. Stefan, vad är det Stefans plan? Ska han gå och leka i skogen kanske? Det kan vi, det låter som något han skulle göra. Det låter som något Stefan skulle göra. Skogsdvärgen alltså. Skogsdvärgen Stefan. Gå och plocka svamp då. Ska du hugga ved som den muskliga mannen du är, eller ska du jaga som den andra muskliga mannen du är? Ja, det är frågan. Oavsett, är du en musklig man, så vad ska du ta dig till? Ja, han kan leka Predator så. Ska han leka Predator nu? Ja, Alien vs Predator. Han är crossbow. Du spenderar veckan med att jaga försvarslösa små grejer alltså. Små typ råttor och annat skit. Eko. Du är en hemsk människa. Helt enkelt. Det är sådana som dig som gjorde mig till vegetarian, hör du? Nej. För att bara döda ekorre. Du får två finess och du säljer all päls för en rikedom. Det var väldigt lite. Ja, för fan. Det är ju fucking ekorrskinn. Vad fan ska man sälja där med? Det går åt några stycken. En dag så hör du ett skrik, en varg eller något annat galet. Och så, se fartet. Så hör du fucking löven bara rustla. Du vet som låter. Vad gör du? Springer du? Eller stannar du och slåss? Stefan stannar och slåss. Stefan stannar och slåss. Du drar upp ditt vapen, redo att slåss mot vad som än är där ute. En bara fucking vad som helst. Det är bara någonting flyger fram från buskarna och slår ut vapnet från din hand. Nej. Besten sliter upp din fucking bröstkorg. Oj då. Du svimmar. Nej, du svimmar. Stefan. När du vaknar så känner du hela din kroppsvarm. Och hålet i din bröstkorg är borta. Va? Du förlorar 3 magi. Va? Du får 3 fysik. Va? Varsågod, John. Det verkar inte så. Nej. Hur? Ska du läsa det här, John? Ja, då. Och sen, när världen var i en ylande ilska. Ja, okej. Okay. Kör på. Kaos. Skrik. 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 Ljudet av allt vi visste hade bara delat samman. Det bara drogs i hälften. Så bara... De klippte av hälften av alla ljud. De bara drog av det. Så alla kommunicerade med. Det är kört. Det är kört. Vad är vi nu? Nu är vi på vecka 4, halvvägs genom spelet. Vad säger du om att vi avslutar det här avsnittet här? Ja? Det låter väldigt bra. Och så har vi så här avsnitt 2 där vi avslutar hela spelet. Hela spelet. Okej, okay, har du någonsin sett på mina videos? Ja? Alltid, varje vecka. Oj, vet du hur man avslutar en sån här video, va? Ja. Om ni tyckte om det här avsnittet, kolla upp nästa avsnitt för det blir ungefär 43 gånger bättre. Kanske 44. Kanske 44. Kan vara så. Bättre än det här avsnittet. Ja. Så om ni tyckte om det här avsnittet, ja, det har jag redan sagt. Där satt. Det har alltså. Yes. Ja, men ni ser, jag måste repetera så att du förstår hur det här fungerar liksom. Det är spelzonen. Välkommen till våra vägar. Ja. Absolut. Det låter topp. Så jag hoppas ni har haft en trevlig dag och jag hoppas du har haft en trevlig dag, John. Ja. För det är inte slutet. Nej. Hatar dig, alltså. Gå härifrån. Ni får en trevlig dag så syns vi nästa gång. Farväl. Tjolo.